Blixtkriget går vidare. Så länge jag är kvar på vår planet så utgör jag en himmelsk stridsenhet. Och vapenvila lär det aldrig bli förrän Guds fria folk har gjort sorti. Vi utkämpar ett krig mot Babylon som är ett större horhus än Saigon. Vi mottar kraft och nåd från nådens tron och nedkämpar all skök och religion. I blixtkrig ges det inte någon pardon. Guds eget ord är vår ammunition. Med krigstungor till storms mot all papism så vidmakthåller vi en himmelsk schism.